Hej, välkommen till en ny Minecraft-video. Och idag så kommer jag visa antingen två eller tre stycken saker. Så först då, två stycken mods som jag använder just nu. Jag är i en liten värld här som jag skapade. Spanade där borta i djungeln och direkt kom till village, ippi. Ingen seed, i alla fall. Som ni ser så använder jag ett mod här som ni kan se härifrån. Och det är då Sonic Ethers Unbelievable Shaders mod. Och ni har antagligen redan sett det här modet, men jag ska bara visa lite hur, vad man kan göra med det och hur det ser ut och ja, lite sådana saker. Så ni kan se också att jag använder textpack. Så ja, vi får se om jag ja, det blir ju som en textpack review samtidigt som man, jag kan åka runt här och visa. Så detta är ett mod som kräver rätt mycket CPU och RAM. Jag kör detta med vanliga. Man kan köra med 4 GB RAM rätt lätt då. Men jag får inte någonting bättre FPS-skillnad eller någonting sånt. Jag får inte mindre lag spikes eller någonting sånt. Så jag körde bara i 720p själva Minecraft då. Så man kan se här att varenda liksom lite block skapar en shadow. För vad solen är. Och där är då solen. Och man kan se sig själv till och med. Där kan jag se sig själv. Jag kan också zooma in med Optifine. Som man måste ha för att kunna köra detta modet. Man kan ha Optifine för sig själv. Men man måste ha Optifine med detta modet som jag använder här för att få alla shaders. Så ja, det är väldigt, väldigt coolt. Jag rekordar på en stabil 30 frames per second. Vilket är väldigt, väldigt bra. När man genererar land, då kan jag droppa ner till 29. Så ja, det är väldigt, väldigt bra. Eller coolt mod som man kan använda. Sol, eller det gör allting väldigt, väldigt ljust. Så till exempel sand, man kan säga att det är väldigt, väldigt ljust. Jag har till och med ställt ner brightness till här är det på super bright. Men ja, det gör knappt någon skillnad överhuvudtaget. Men jag har till och med gått in i options och gjort skillnad eller gjort mindre brightness på själva själva moddet då. Och här borta en till village som jag precis genererade utan en hel aning om att det var en till village här. Wow, jag vet inte varför, men jag hittar mycket mycket mer villages nu. Jag har genererat ungefär 3 världar idag och för att kunna installera detta modet. Och eller för att kunna visa detta modet och testa modet. Och jag har alltid fått en village. Antingen 2 eller en village med en gång i början. Så antar att detta var en seed showcase också. Så ni kan skriva ner den där seeden om ni vill ha den. Kom ihåg också att ni måste ha det där lilla minustecknet i början för att kunna få det att funka jättebra. Så för att kunna få det att funka då överhuvudtaget. Men ja. Så ja, ni kan se här att det ser väldigt, väldigt coolt ut. Och solen är längst upp nu. Ska se om jag har, när jag inte tummar iron, så okej. Men min tjej. Så en cool sak som är väldigt, väldigt coolt är att eller sånt här då rör på sig. Kan se det. Att jag vet inte hur det fungerar så här med vinden och sånt. Men ja, det är väldigt, väldigt coolt. Också att löven rör på sig. Vilket är det coolaste tycker jag. Riktigt coolt. Se om jag har details. Ja, de är fancy, okej. Så där kunde ni se lite mer om Optifine också. Så detta modet då, om ni ska ha detta shading modet med alla skuggor, behöver du nog en väldigt, eller behöver du en ganska bra dator för att kunna köra det utan lag. Nu rekordar jag också så ibland när jag genererar, speciellt när jag genererar djungel, då droppar jag kanske till 20 frames när jag genererar djungel ibland. Men annars så laggar det ingenting. Och om ni vill att jag ska visa hur man installerar det här modet, skriv i kommentarerna, skulle gärna kunna göra en video om det. Eller skulle gärna göra en video om det, om ni vill. Så det är rätt komplicerat faktiskt. Det är inte jättekomplicerat, men ofta så funkar det inte. Så att ja, det är lite svårt ändå. I alla fall.
Det var egentligen allt för det här shaders-moddet. Man kan till exempel ta bort det här då, själva detta, löven som rör på sig och i gräset. Om man bara vill ha shaders, eller så kan man ta bort shaders och bara ha waving objects då, som det kallas på hemsidan. Och ja, så ja, om ni undrar vilka textpack jag använder så använder jag Sonware, nej, så säger jag Soartex Fanware, Fanversion tror jag det kallas i alla fall. Så vi ska bara åka runt, eller åka bort lite från djungeln och stanna här borta. Så nu ska jag börja visa Optifine då. Så nu då, Optifine. Optifine är en mod som huvudsakligen gör din framerate bättre. Så för mig gör den inte det, men för lite sämre datorer som kanske inte kör Minecraft så jättebra utan lagspikes och sådana saker. Det är vanligt att man får mer än 20 frames mer om man använder Optifine. Så Optifine gör mest bara i video settings. Här är det. Video settings. Så här ser man att man har mycket, mycket mer grejer. Och performance, bla bla. Other, bla bla. Quality, har man massa här. Man kan till och med använda ändra texture packs i den här menyn då. Vilket är rätt coolt. Och jag kan också till exempel förut då har man ju bara particles, men nu kan man då ändra vad man vill ha på och av, så jag har all så här animationer på, och sen då regn splash, så när det regnar då låter det inte. Det är därför jag har denna off, vilket är riktigt coolt att kunna göra det. Och sen fog, man kan eller ta bort det, och då kan man se, då ser man liksom ingen fog. Och här då var det startar, om man inte har någon fog då startar det liksom, då det startar inte överhuvudtaget. Men om jag nu sätter på fast fog, då ser ni att det startar ett ja, typ här någonstans startar det, här någonstans tror jag. Så om jag nu gör så här, då ser man att det startar längre bort. Så man kan liksom välja var det ska starta. Och sen också en annan bra sak är att om jag stannar här lite med musen, då står det liksom så här: max FPS, no limit, fastest, balance, bla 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 bla. Och V-sync, man också har V-sync. Så om jag sätter på V-sync, då kommer frameraten. Om jag inte använder detta modet så skulle frameraten fastna där min, eller ja, var min då, min skärm är. Eller hur snabb min skärm är. Nästan alla skärmar är 60 frames per second. Och även fast ni kan visa mer så fastnar ni ändå på det. Så max FPS kör jag på. Alltid. Så det här finns ju då på vanliga grejen också. Vanliga utan modet Optifine. Men V-sync är då ja. I alla fall. Så view bobbing, många vet inte vad det är för någonting, men ja, det står lite där, more realistic movements, och sen detta då, så står det lite mer om det, så det står liksom om allting. Och sen då på performance, så om jag gör någonting så här nu, så nu laddar den om appen, och ja, den laddar om appen, så om jag går in här nu och klickar upp den till 5, jag kommer droppa i frames. Men mappen kommer laddas mycket, mycket snabbare. Man kan se att den laddas mycket, mycket snabbare än vad den brukar göra. Och det är då liksom hur många chunk updates den gör. Så att den liksom laddar världen snabbare då. Och när man laddat klart världen kan man bara lägga ner den på ettan igen för att få bättre framerate. Och ja, man har laddat världen snabbare helt enkelt. Och load far, som jag nu går in och gör sådär extreme. Nu kommer jag droppa massa frames. Ska upp den till 5 så det laddar snabbare. Och load on, eller load far on. Och nu kommer jag lagga massor då, eftersom att detta är riktigt galet. Jag har 10 frames per second. Så jag kommer
sluta rekorda. Låta detta ladda upp i några minuter. Sen får vi se hur snabbt man kan se. Eller hur långt man kan se. Och mitt Minecraft kraschar. Så att, ja, det funkar inte att ha det. Så, ja just det, smooth FPS. Det är inte direkt någonting som gör min FPS bättre. Eller ja, enklare, för att det bara faktiskt gör det värre. FPSen bara åker ner mer då. Vilket är därför jag har en off. Och sen smooth input betyder att om ni någon gång antagligen så har ni då hänt att dina tangenter fastnar. Och, eller den fastnar inte, men spelet tror att den fastnar. Det är något Java-bug. Och det funkar då inte om man ställer på den, vilket är bra. Så ja, det var allt jag ville visa. Antagligen så var det inte det. Jag ska visa lite mer details. Om ni, oj då, om ni till exempel vet att till exempel detta, om jag sätter på fast graphics och ska vi se här, gör detta default. Ja, så då ser man att, om jag bara byter tillbaks till detta, då ser man att färgen på gräset på toppen är inte likadan som på sidan. Och det är då fast graphics. Och till exempel detta, att löven inte är genomskinliga. Om man har på fancy graphics, då är de genomskinliga. Så att det här och detta, det ändras då. Också vattenbugg. Till exempel att vissa chunks här syns. Se om jag kan hitta en. De är lite svåra att hitta, för de syns inte speciellt mycket. Ja, kan inte hitta det. I alla fall. Då fast graphics är då mycket, mycket snabbare för ditt Minecraft. Man får bättre FPS. Och, men det gör då att det ser mycket, mycket fulare ut. Så att om jag nu sätter det på fancy och men jag till exempel bara vill ha just denna grejen om att man får det gröna gräs på sidan också, men kunde stå ut med att, att löven inte är genomskinliga, då kan man gå in här på details och ändra det. Så att om jag har det på fast, gå in på details och detta är då det vanliga, men jag vill fortfarande ha gräs, det är coola då. Så om man går in på details, grass, fancy och bam. Men detta är fortfarande samma. Och med då shaders mode, när det rör på sig, då ser det rätt fullt ut också. Eftersom att de liksom, man kan liksom se igenom lite också. Ser rätt konstigt ut. Och det är då därför det finns också. Och har inga clouds på. Jo, hade jag. Clouds on. Inga moln. Weird. Okej. Okay. Kan inte visa det då. Men i alla fall. Details. Sen kan man också ändra då trees, fancy. Ner in där. Och de är fortfarande då det här fula på sidorna. Man har genomskinliga. Ja, detta då. Och så. Och connected textures. Så att kan visa det lite. Nu är jag faktiskt på 60 frames per second, vilket är grymt. Och jag råkar ta upp vines hela tiden. Så, connected textures. Så vi sätter ut ett glas här. Bam, det här är ju rätt fult liksom. Så om man får få, om man kör med detta då, det vanliga. Jag hittade det här. Om man kör med detta vanliga textpacket, då kan man också ändra detta. Och så blir det så här. Vilket är väldigt, väldigt coolt. Jag ska bara ändra det till fancy. Okej. Okay. Det är väldigt, väldigt coolt. Och det enda dåliga är att det funkar inte för alla texture packs. Bara för vissa. De flesta funkar det inte för, har jag märkt. Men funkar för texture packs som Per BD Craft. Ja, det är ungefär den enda jag vet som det funkar för. Så, ja. Det är lite synd. Jag tror det kanske funkar för Faithful. Jag vet faktiskt inte. Men ser mycket, mycket coolare ut. Så ja. Och också, jag tror det var sandstone. Japp. Man kan se här att
utan är på, okej, så där. Utan detta så blir det en sån här grej här med en liksom linje, vilket jag tycker det ser mycket mycket bättre ut än än då detta då. Så detta är fast, vilket ser ännu fulare ut. Det ser liksom superfult ut, men det är ja, det är snabbare och fancy. Ja, rätt okej. Men så ja. Vet inte riktigt vad det gör mer. Jag tror det gör, vänta, vi kan kolla. Bookshelves gör det. Och det gör se här. Nej, det gör inga mer. Ja, i alla fall det är rätt coolt också. Någonting coolt att pyssla runt med. Sen så här, detta GUI scale. Som inte är något nytt, men man kan ändå se liksom brightness. Och detta då är rätt coolt om man liksom inte vill ha exakt normal, men man väl ändå vill ha lite lite längre. Kan man ställa in det så, vilket är asgrymt. Smooth lightning, man har en sån här grej för det med. Asgrymt. Så ja, väldigt väldigt coolt. Älskar det. Optifine är nog en av mina absolut favorit mods. Det liksom lägger inte till någonting till spelet, det bara gör det mer mer bättre för dåliga datorer att spela på. Oj, jippie. Jag vill inte aktivera höga tangenter. Jag hatar det. Om ni vet hur man fixar det så att det inte poppar upp så här höga tangenter om jag spammar shift. Snälla skriv om det och snälla linka mig till en video eller någonting sånt, för jag vill gärna veta. Jag vet inte hur man gör. För att jag vill verkligen kunna spamma det. Spamma shift utan att behöva få upp den då. Så ja, väldigt, väldigt coolt. Link till det i description. Här är då smooth biomes, on eller off, och better snow, vet inte exakt vad det gör. Random mobs, rätt coolt också det där. Finns i MC-patchen. Och just det, en annan så cool sak är att om ni spelar 1.5 som detta är, då ska ni faktiskt istället för att använda MC-patchen, om ni använder texture pack som behöver HD, som har HD då, så kan ni använda detta moddet Optifine, och det fixar MC-patchen åt dig, så man inte behöver patcha ditt Minecraft. Man behöver bara installera detta moddet. Man behöver ingen man behöver ingen modloader eller någonting sånt för Optifine. Det är bara att dra in några filer i Minecraft.jar. Och ja, så det är egentligen det. Om ni vill ha en tutorial på hur man installerar detta. Detta är det värsta med Minecraft just nu. Jag hatar det verkligen. Sådana här bugs. Ljusbugs. Det är även i om man inte använder detta moddet då, såklart. Till extra brightness. Hatar det verkligen. Där. I alla fall. Vi ses i nästa video. Och om ni gillar videon, så gillar videon, det hjälper mycket. Så ses vi i nästa video. Hej då.